Bingolotto presenteras av Volkswagen Personbilar, Semesterresor med Apollo, 30 vitvaror på nätet och ellos.se. Söndagen i mars och utomhus är verkligen knakade och knastrade runt i hela naturen. Om man blundar och så tar man ett riktigt djupt andetag så här. Ja, då kan man nästan känna att våren är på gång. Helt underbart. Och varje sista söndag i månaden så firar vi här på Bingolotto månadsfinal. Och det brukar vi göra tillsammans med finalspelet. Vi har vår extra chansbil. Men framförallt så spelar vi på miljondubletten. Och lyssna här. Alltså ni som får bingo och ringer in, ni har så chans alla ni att bli miljonärer. Och det är väl inga dåliga vinster, eller hur? Va? Men för att få den här gyllene bingoraden, ja då bör man ju sitta med en lott framför sig. Och det kan du fortfarande skaffa. Bingolotto.se, där hittar du din digitala lott. Eller så har du då laddat ner Bingolotto-appen och är med oss. För nu tänkte vi nästan köra igång. Alla tjejer och grabbar och underbara, fantastiska husband. Är ni redo? Ja! Ja, härligt! Sa jag ens välkommen? Nej, jag kanske inte gjorde. Då säger jag det igen. Välkommen till världens bästa bingo! Härligt, nu är vi igång och jag har hamnat i guldklimpen. Den har varit på besök 3 veckor innan. Det har gått 25 tusingar åter och åter. Nu är det bara en enda hink kvar och den innehåller, lyssna noga nu, 150 000 kronor i kontanter. Om du sitter med lott, passa på att ringa 099 14 400. Ni ser, de ligger här. Det finns guldklimpar här. Vi ska vaska lite senare. 150 000 kronor alltså. 099 14 400. Hörrni, ibland så möter man en människa som man direkt känner att det här kommer att bli en vän för livet. Och kvällens gäst, ja, hon är verkligen en sådan. Jag kommer ihåg första gången vi träffades, det var bakom scenen, det var på Kinateatern, det var mörkt. Och jag hade ett förfärligt snabbt skobyte där. Sprang bakom och så, när jag kommer dit bak så ser jag Bettan, eller Elisabeth. Hon står där med ett fantastiskt leende på läpparna. Och jag slank ner med fötterna fort i skorna. Som var fyllda med rakskum. Det var en gång en liten jänta som 1958 föddes i Göteborg. En flicka som i tidig ålder visade sig vara både kavat och musikalisk. Vid 6 års ålder flyttade hon till Källeknippla i Göteborgs skärgård där hon hann vara både konfirmand och lucia. Och att det var musiken hon ville satsa på var det ingen tvekan om. Efter en kväll på krogen där hon ryttade så hon i byxbenet och bad om att sjunga på scenen så blev den hennes andra hem. Krogshow, folkfaktioner, svenska valutetalar och en hel del chips dag efter dag, år efter år. Och vad hände sen? Välkommen. Tack. Du, det gick fort där kan man säga. Det gick fort, men sådana har under livet nästan varit. Ja, men hela du är ju... Ska du säga? Kvicksilver. Ja. En ärta. Ja, men tack. Och så är du grön idag också. Ja, visst. Ja. Var det inte fint? Ja, verkligen. Med lite så här glitter. Du, vi stoppade... Det här var ju liksom den svenska sidan vi visade väldigt, väldigt fort. Vi ska gå över till den norska sidan, för du nämnde. Men ska vi inte göra riktigt, riktigt ännu... Jag tänkte... Men det är väldigt trevligt att vara här. Jag var underbart. Det är så kul. Mm. Jag tog med en... Vet du vad det här är? Ja! Alltså det här är...
Vad kallar ni det för? Tosser, va? Tosser. Ja, skotosser. Det var ju 1982 så skulle Kicki och jag sjunga dag efter dag. Det är faktiskt 40 år sedan. Mm. Och på genrepet så fick vi inte lov att springa in i våra vanliga skor, utan vi skulle ha såna här på fötterna. Mm. Men Kicki och jag tyckte det var så kul att vi sätter dem på huvudet. Ja, precis. Så vi satte dem här så här. Och så sprang vi in och sjöng dag efter dag på genrepet. Men det vi inte visste, det var ju att de bilderna skulle användas om det hände något i sändningen. Ja, och det gjorde det. Och det gjorde det ju. Så Bert Karlsson var ju så förbannad. Så. Ja, ni ser, det här är kvällens gäst. Ge en applåd, Elisabeth Amiasen. Bästa. Nu, Bert Karlsson. Har det blivit dags att ta fram era bingolotter? Vi ska spela ettans bingo. Bland radvinsterna hittar vi mode och skönhet för 5 000 kronor. Och du kan också välja vinsten själv för upp till 20 000 kronor. Det kan vara fixa hemmaprodukter eller möbler och heminredning. Kanske smycken och presenter eller en härlig resa till solen. För dig med riktigt bra bingoflyt väntar en Volkswagen Tivoc. Lycka till! Jajamän. Ja, Bettan vill vinna, det vill ni säkert där hemma och ni i studiopubliken. Vi säger lycka till och börjar med Ivar och 16. Etta, sexa. Ivar, 16. Mm. Bertil, 5, en enkel femma. Olof, 67, sexa, sjua. Sofia. Ja. Gustav, 51, femma, etta. Bertil, 6, en enkel sexa. Oj, just tre på samma linje. Nej, det är det. Gustav, 59, femma, nia. Niklas, 36, trea, sexa. Ivar, 27, tvåa, sjua. Danse mot vår. Ja, fin låt. Ja, fantastisk. Samma kompositör som Lade Svinge. Gustav, 47, 4, 7. Rolf Löfven. La, la, la. Gustav, 57, 5, 7. Niklas, 42, 4, 2. Kom igen nu. Olof, 62, sexa, tvåa. Och så Gustav, 55, femma, femma. Ivar, 20, tvåa, nolla. Tycker nog att ropa så. Bertil, 11, etta, etta. 1992, fanns emot vårt. Ja. Olof, 61, sexa, etta. Niklas, 35, trea, femma. Oj. Och nu är det mer bilder på dig, Betta. Oh, titta. Olof, 66, sexa, sexa. Sjukhusklammer jag. O, 74. Olof, 71, sjua, etta. 74. Där det står basen. Oh. Bertil, 10, etta, nolla. Olof, 74. Bertil, 13, etta, trea. Betta försöker hitta på egna siffror. Ja. Niklas, 43, fyra, trea. Olof, 74. Bertil, 4, en enkel fyra.
Olof 63, nej. Sexa, tre. Niklas 34, 3-4. Oj, oj, oj. Ivar 19, 1-9. Det är någon som är väldigt glad där uppe på läktaren. Får se. Ja, vad härligt. Ivar 28, 2-8. Gustav 58, 5-8. Ja, men så där, då blev det bingo och grattis säger vi till er. Ring in, det är ju miljondubletten när det är månadsfinal. Och som ni ser det här fantastiska vinstregnet ni har framför er. Varje telefonör kan alltså bli miljonär. Jajamensan, 099 13 300. Och stort tack till husbandet och till Thomas för det fina sopransaxen. Dansen mot vårt. Ja, vi har ju mycket härliga grejer att vinna här och guldklimpen har ju nu inne på sin fjärde vecka. Det som resterar nu är 150 000 kronor i kontanter. Ring in om du sitter med lott, telefonnummer 099 14 400 och då ringer jag upp senare om det är du som är vinnaren. 099 14 400. 099 14 400. Bra där Bettan, yes. Ingen Olof 74. Nej, kan vi säga. Jag hade bara en igen. Ja, ser. Du? Varför blev det Norge? Ja, det var ju Ladde Svinge, ja. Obisocks, men det var också kärlek. Men alltså, började det med att de frågade om du ville vara med i Norska Melodifestivalen? Ja. Men du hade varit och nosat lite i Norge, eller hur? Jag hade varit ganska mycket i Norge som soloartist, både med Kiki och som soloartist. Och så var vi i Belgia och gör en lång historia kort så mötte jag Hanne där. Mm. Hon hade denna idén då. Om två tjejer med varsin karriär som klarar sig själv, som ville göra någonting kul. Bobbysocks, stämsång, glädje, massa musikare. Och så vinner ni alltihopa. Och så vinner vi alltihopa. 1995. 85. 85, förlåt. Ja, ja. Jag tog bort 10 år. Så ung är jag inte. Nej, precis. Alltså, tyckte väl du. Men du, man pratar om Mello, för du har varit med flera gånger. 12 gånger i svenska och norska Melodifestivalen. Ja. Ja, ni får gärna applådera. Jag fattar att ni imponerar. Men ännu bättre, Bettan, det är ju att du är historisk. För du är den enda kvinnan i hela världen som har varit med i Eurovision Song Contest 4 gånger. Ja. Nu får ni applådera igen. Säger jag etta. Etta. Etta, tvåa, sexa, åtta. Ja. Alltså, om man träffar en norrman... Vad säger man slagbettan då? Eller vad säger man? Vad är du för sorts musikalisk? Potetbettan. Potet? Ja, man kan bruka poteten till allt. Så att jag gör liksom allt. På riktigt säger man så? Nej då. Nej, jag tänkte. Jo, faktiskt. Man gör det? Ja, ja. Ja. Du är som poteten. Ja. Du kan brukas till allt. Ja, man kan, ja visst. Ja. Alltså, för du har ju, det var inte bara slager. Nej. Alltså, musikaler. Ja. TV-program. Programledare, countrymusik, ja. Visor, egna show, ja, du vet. Just nu är du egentligen i full gång, och nu kommer det upp i höst igen, då spelar du Chess. Ja, vi fick ju lägga ner på grund av corona som alla andra, men då har vi nypremiär 24 augusti på Chess, där jag spelar domaren. Du spelar en man? Ja, The Arbiter. Ja. Första kvinnan som spelar den manliga domaren, tror jag att det är. Det är fräckt. Det är kämpefräckt. Eller hur? Och det är fantastiskt att vara i en ensemble. Och jag har alltid syns att Chess är så fantastiskt. Jag har varit en dröm att vara med i Chess i många år. Men så blir man äldre och så man kan inte göra alla de här rollerna man hade drömt om. Så det blev domar till slut. Men den är helt fin. Ja, vi ska prata mer med Bettan. Men nu har jag fått telefon någon på tråden. Hallå, hallå, hallå. Hallå, hallå, hallå. Hej, vem pratar jag med? Jag hade pratat med en man som heter Anders Blücher och ringer från sin mamma. Hej Anders som ringer ifrån sin mamma. Vad trevligt. Vad heter mamma då? Ja, hon sitter här sidan om. Ja, vad heter hon? Hon heter Ingegärd Blücher. Ingegärd, välkommen. Välkommen Anders och välkommen Ingegärd. Ja, jag tar och beger mig till miljondubletten här Anders. Ja. Ja. Du ser, det är ju fantastiska vinster, eller hur?
Ja, det är som vanligt. Vi har ju sett på detta ett antal år. Ja, härligt. Vad härligt med trogna följare. Men det är så här, Anders. Nu ska vi blanda runt det här. Det ska bli din miljondublett. Och vi gör bara så här. Nu du. Nu har du 21 siffror istället. Och det gäller för dig att bilda ett par. Så vi börjar med att du får välja två stycken siffror. Då ska vi säga här. Vilka siffror vill du ha, mamma? Jag ska ha ett. Och jag ska ha siffra nummer ett. Ja. Nummer ett. Där hittar vi en miljon. Ja. Mer då? Ett och elva, sa vi. Ett och elva. Då öppnar vi elvan. Ja. Där hittar vi 50 000. Inget par ännu. Men då tar vi en siffra till. Ja, det var elva. Ja, den har vi tagit. Jag sa tätt elvan. Ja, den har vi tagit. Det var 50 000. Okej. Ja. 13. Jag hör mamma där bakom. Ja, vi tar 13. 13. Ja, då tar vi 13. Där har vi resa 25 000. Inget par ännu. Tar vi en till. 21. 75 000. Inget par ännu. Kom igen, kan vi inte hitta miljonen, Anders? Kom igen. Ja. Ja. Vilken efter 21 vill ha? Nummer 7. Nummer 7. Där hittar vi en bil. Anders och Inge, det här går bra. Men inget par. Nästa siffra. Jaha. Vilken vill du ha? Vi tar nummer 2. Nummer 2. Och där hittar vi resa 25 000. Då har vi ett par. Men när vi spelar miljondubletten så är det så att du får välja bort den sista om du vill. 25 000 resa. Ja. Den puttar vi på. Ja, den puttar vi bort. Sådär. Ja. Och så ska vi välja en ny siffra. Då tar du en ny siffra istället. Nummer 6. 6 vill hon ha. Nummer 6. Där hittar vi 50 000 kronor. Bra spelat. Ja. Dubbelt upp. Ja. Du, Anders, nu har du en uppgift. Ja. Och det är att gå och krama om mamsen allt vad du kan. Gör det. Jag ska göra det. Från mig och Bettan. Ja. Ha det bra. Tack så mycket. Hej då. Hej, hej då. Hej. Ja, det var ett annorlunda samtal. Hon var liksom med Ingrid hela tiden. Men nu har vi någon annan på tråden. Hallå. Hallå. Hej, vad heter du? Birgitta Gref. Birgitta, och var ringer du från? Leksand. Ifrån Leksand. Välkommen, Birgitta. Mm, ja. Tack. Nu ska vi spela om grejer, du. Ja. Miljondubletten, du kan bara lyssna på mig, ska jag ledsaga dig. Vi tar alla de här vinsterna, blandar runt dem. Och det kommer upp 21 siffror. Och vad som gäller för dig är att hitta ett par. Vi börjar med att, Birgitta, du får välja två siffror. Ja. Två. Nummer två. Och elva. Och elva. Nummer två. Och nummer elva. Då hittar vi 10 000 kronor och resa 25 000 kronor. Inget par. Då väljer vi en siffra till, Birgitta. 9. Nummer 9. Och där hittar vi en miljon, Birgitta. Ja, då får du välja en siffra till. 13. 13 tar vi. Där hittar vi 10 000. Men Birgitta, den här sista 10 000-ingen, den kan vi kasta bort. Då kastar vi bort den. Väck med dig. Det är ju faktiskt så att det spelas om en miljon här. Och vi tar en siffra till, Birgitta. 18. Nummer 18. Där hittar vi resa 25 000 kronor. Och det blev ett par. Grattis, Birgitta. Ja, tack så mycket. Vad härligt. Nu får du ut och sola näsan om du vill det. Ja. Å andra sidan kommer vi solen till Leksand i sommar också, eller hur? Ja. Ja då. Tack så mycket. Ha det bra. Hej då, hej då. Hej. Ja, men visst, miljondubletten är igång och rullar. Och alla ni som sitter med lotter där hemma, ta fram det nu, för nu ska de få jobba. Det har blivit dags att kika in serie och lottnummer. Första utlottningen gäller fixa hemmaprodukter. Välj fritt för 5 000 kronor om du har serie och lottnummer 1298. 12 447. 1297. 25 541. Vi fortsätter med mode och skönhet. Välj fritt för 5 000 kronor om ni har serie och lottnummer 1298. 51 746. 1301.
51 252. Till sist, inredning och möbler för 10 000 kronor. Och därtill fräscha blomsterarrangemang för 1 000. Hela paketet till dig med serie och lottnummer. 1 298. 10 986. Grattis säger ni till er som vann detta. Nu, jag börjar vaska lite kände jag någonstans. Jag kommer en guldklipp, den är värd 25 000. Men vi har ju fler här. Där kommer 2 till 3, 4, 5, 6 stycken ska det vara. Alltså, det här är vinster till ett värde av 150 000 kronor. Sitter du med lott så kan du ringa in och vinna de här pengarna. 099 14 400 är numret som ni ska ringa. Passa på och gör det under pausen. Alltså 099 14 400. Chans på 100, eller ni vinner 150 000 helt enkelt. Javäl, som de brukar säga, norrmannen. Vi ska ta en paus. När vi kommer tillbaka så blir det rungande slagermusik tillsammans med Bettan och mig. Och dessutom ska vi ta och spela tvåans bingo. Ha det! Förra veckan spelade jag Färgfemma på Bingolotto och vann 1 miljon. Vi vill bara tacka så jättemycket. Ja, men grattis Felicia, vad härligt att du blev miljonär. Men här står jag med 150 000 kronor i kontanter. Vi har vaskat fram guldklimparna. Och nu hörni, nu har ni bara 1 minut kvar på er att ringa och vinna de här pengarna. 099 14 400. Skynda, skynda och ring med chans på 150 000 kronor. 099 14 400. Idag har jag kärt besök i studion, nämligen Elisabeth Andreasen. Varför säger jag Elisabeth? Du heter ju Bettan tycker jag, ja, eller hur? Jo, men det... Detta ska, jag försöker liksom sådär... Ja, men det är okej att säga Elisabeth också. Det var ju den svenska pressen som började kalla mig för Bettan. Var det? Ja, ha? Expressen, Aftonbladet. Så du får gärna säga Elisabeth, det är lite mysigt. Tycker du? Lite finare? Ja. Det var som min mamma när jag var liten, hon kallade mig inte för Lotta. Utan när jag hade gjort något dumt så sa hon Charlotte. Ja, ha? Lite så strängt. Så Elisabeth, vad trevligt att du är här. Tusen tack Charlotte. Så härligt. Ska du... Nu är det, nu tar vi upp Lottinen och så spelar vi tvåans bingo. Bingo. Ja. Ja, men tvåans bingo är det som gäller och vi börjar med Bertil 8. Enkel 8. Det var en fin början. Mm. Ivar 30, 3-0. Olof 74, 7-4. Niklas 31, 3-1. Du fick något annat i ögonen nu, Bettan. Ja. Gustav 51, 5-1. Det här är låten Duett som du och Jan Mähner sjöng tillsammans. Vilka minnen. Mm. Gustav 59, 5-9. Niklas 44, 4-4. Niklas 38, 3-8. Gustav 58, 5-8. Den vann ni också. Mm. Ni vann med den också. Ja. Du vet, ja. 94. Ivar 24, 2-4. Vad dubbelt. Mm. Niklas 34, 3-4. Och så Ivar 20. 2-0. Mm.
Niklas 37, 3, 7. Niklas 35, 3, 5. Gustav 50, 5, 0. Och så Bertil 15, 1, 5. Niklas 33, 3, 3. Här ser ni alltså att ni kan skicka in min bingo-dotto-bild i tv. Niklas 42, 4, 2. Olof 75, 7, 5. Och så Bertil 9, en enkel 9. Och så Bertil 11, 1, 1. Besök, ja, här från finalspelaren. Therese från Falköping. Välkommen. Ivar 16, 1, 6. Där du, Kiki Bettan Lotta. Yes, och damerna. Ja, vad damerna. Gustav 55, 5, 5. Let's dance. Bertil 1, en enkel etta. Åh, så fina damer. Ja. Och Barbro. Det är Digilo. Ja. Ivar 27, 2, 7. Sitter jag på min sätt. Ivar 17 är etta, 7. Ivar 17. Där blir det bingo på flera ställen i studion. Niklas 40, 4, 0. Jaha, då säger vi grattis, grattis till alla er som fick bingo. Ring in, vi spelar ju på miljondubletten och den är laddad med både bilar och kontanter. Alltså upp till 1 000 000 kronor. 099 13 300 är numret. Tack husbandet! Den vände extra mycket kan jag säga hos Bettan. Så fint, så fint ni spelar duett. Duett. Underbart. Ja hörni, jag ska knalla ifrån Bettan ett kort tag. Ge mig upp till Julia. Det är ju så att ni som sitter med Lott har chans att ringa in på henne och vinna 500 000 kronor. Men vi ska fylla på här med en 500 000 till. Vi sätter den där vi stoppade förra veckan och då gör vi sig som så här. Där är den på plats. Nu har ni 6 fält med en 500 000. Ring in 099 25 500 med chans på en 500 000 kronor. 099 25 500. Det är månadsfinal och då brukar vi alltid göra som så att det är någon som har suttit med en nitlott har chans att vinna en bil. Det här är ju roligt och Stefan han gav sig iväg på en bilturné. Kolla här. Hejsan! Hej hej! Vi kommer från Bingolotto. Ja. Och vi tänkte köpa en liten tårta för vi ska fira nämligen en person som bor strax utanför Harplinge. Då hoppas jag det till mig, för jag bor mitt i samhället. Tänk vilken tur om det hade varit du. Ja, det är det inte, förstår du. Nej. Du, ta prinsesstårtan. Så. Har du lust att hjälpa mig att skriva en sak på den tårtan? Jag ska med på lite, och vad vill du där ska stå? Grattis till bilen E-L-I-S. Ja, grattis till bilen Elisabeth. Hon kallas ju Bettan då. Vad heter du? Ja, Bettan. Ja, Elisabeth. Och du bor i Harplinge? Mm. Vet du vad? Tårtan är till dig. Nej. Åh gud, jag blir aldrig... Nej, är det sant? Ja, det är sant. Jag blir alldeles genomsnitt. Du har vunnit en bil på extra chansen. Ja, jag är alldeles... Jag vet inte vem jag är och jag blir nästan rad. Titta här, Elisabeth. Där står bilen. Jag är alldeles... Det blir inte mycket jobb av det här idag. Men jag vet inte vad jag ska säga. Jag förstår att du inte vet det. Vi headbangar lite i alla fall. Ja!
Elisabeth är med oss än! Dabandet! Ja, publikens jubel! Ja, men vad härligt! Smått anfådd kan jag då säga att jag ska påminna om Julia. Nån 99 25 500 är numret. Chans att vinna 1 miljon. Ta den chansen. 099 25 500 alltså. Nu tror jag att vi har någon på tråden. Hallå. Hallå. Hej hej, vad heter du? Jag heter Lisa Pellike. Lisa, och ringer ifrån? Hagfors. Alltså härligt, en värmländska. Ja, ja man. Har du haft en bra dag, Lisa? Ja, absolut. Vad har du gjort? Jag tar en promenad. Ja. Och sitter jag läst. Ja, sitter läst. Vad skönt. Vad skönt. Men du, nu ska du inte få ha så lugn och ro längre, Lisa. Utan nu ska vi ta och spela miljondubletten tillsammans. Ja, tack. Du vet hur det går till? Ja. Jajamän, då tar vi och blandar om den. Mm. Och Lisa, det gäller att hitta ett par och så högt som möjligt. Två siffror börjar vi med. Vilka vill du ha? Jag vill ha nummer 7 och nummer 8. Nummer 7 och nummer 8. Ja, då var det en... Oh, Lisa! Ja, du Lisa. På nummer 7 fanns det en Volkswagen T-Cross och på nummer 8 så fanns det en Volkswagen T-Cross. Men det, ja, det är ju som så att nu har du ju vunnit en bil, men du kan få byta bort den sista om du vill. Nej, men jag tror jag... Nej, jag tänkte. Vad underbart. Lisa, en Volkswagen T-Cross har du vunnit. Grattis. Tusen tack. Tack. Alltså, nu börjar hon viska i mitt öra och säger att hon... Stämmer Lisa att du har dubbellott? Jajamän. Du skojar med mig. Ja, men vi tar det en gång till då. Vänta, vänta. Vi tar det en gång till. Lisa, du har vunnit 2 stycken Volkswagen T-Cross. Ja, grattis! Tack så mycket. Tack. Tusen tack. Du, det var väldigt bra spelat. Det är så här man ska göra när man spelar miljondubletten. Ja. Ha det så bra, Hagfors. Hej med dig. Tack. Hej då. Kör försiktigt. 2 bilar, kan man köra det samtidigt? Det går inte man. Hallå, hallå, säger vi till någon. Hallå. Hej. Hej, vad heter du? Jag heter Johanna. Och ringer ifrån? Landskrona. Landskrona. Välkommen Johanna. Tack. Ja, vi kör väl, eller hur? Absolut. Ja, miljondubletten. Vi ber dig att du ska blanda dig för Johanna. Och här har vi de magiska 21 siffrorna. Var vill du börja? 2 siffror, Johanna. Jag vill ha nummer 14. Nummer 14. Och... nummer 20. Nummer 20. Bakom nummer 14 hittar vi 75 000 och sen hittade vi resa 25 000 kronor. Inget par, så vi får fortsätta. En siffra till. Nummer 5. Nummer 5. Och där hittade vi 50 000 kronor, Johanna. Då tar vi en siffra till. Nummer 16. Nummer 16. Där hittade vi 75 000 kronor. Ja, har du Johanna. Då har du ett par på 75 000 kronor. Frågan är om du vill behålla de pengarna eller om du vill vända tillbaka den sista siffran och fortsätta spela. Den är bra. Ja, vad säger du? Ja, 75 000. Jag behåller dem. Vad sa du? Nej, jag tar på nummer 4. Vad säger du? Du vill fortsätta? Ja, jag tar nummer 4. Ja, du är modig, Johanna. Då vänder vi tillbaka. Nej, okej, det jag stannar. Det ska vi se så vi gör rätt här, Johanna. Du vill stanna och behålla 75 000. Ja, det vill jag. Ja, det vill du. Jag tyckte faktiskt det var ett litet klokt beslut. Så då skickar vi 75 000 kronor till dig och riktigt, riktigt stort grattis, Johanna. Tack så jättemycket. Ja, ha det så bra. Hej då. Detsamma. Hej då. Ja, Julia fick en liten flåsig presentation förut. Men hon står där i sin prakt med kontanterna. Minimum 25 000, men det kan bli en 500 000. 099 25 500 är numret som du ska ringa. 099 25 500. Nu hörni, ska jag ta och bege mig upp till guldklimpen.
Och det är ju så att det handlar om 150 000 kronor i kontanter. Vi har maskat fram guldet. Vem är det som är vinnare? Där. Nu gäller det att man är hemma liksom. Nej, Bettan, det är inte du. Det ville du, va? Ja, det är Eva. Vem var det? Eva. Hej Eva, hur mår du? Jo, jag mår bra. Vad gör du för något? Vad är med det? Ja, det kan man ju fråga sig. Men om jag säger så här, Eva, att jag står här i Göteborg och har en massa kontanter till dig som du har vunnit. Vad säger du då? Oj. Oj. Ja, det var inte dåligt. Det var inte dåligt. Och det är så nej, roligt. Du har din... Ser du mig på TV nu? Jag vinkar till dig nu då. Hej Eva. Hej. Eva, det är ju så här också att du har inte vunnit 150 000 kronor. Jag skojade bara. Du har dubbellott, ja. Så du har vunnit 300 000 kronor. Det är du. Ja, det ska bli. Eva, hur mår du? Jag mår bra. Ja, du mår lite bättre än innan jag ringde upp dig, eller hur? Ja. Ja, jag hör det. Får vi skicka en stor kram och ett stort grattis till dig och hoppas du får riktigt roligt för dina pengar. Tack så hemskt mycket. Ja, ha det bra. Hej då. Hej då. Ja, det blir ju en chock. Tänk om någon skulle bara ringa upp och säga att du har vunnit 300 000. Det är klart man blir chockerad. Ja, grattis Eva säger vi. Och grattis ska vi också säga till någon av er där hemma. Det är kanske så att ni går i giftastagen. Ja, då ska ni spana in serie- och lottnummer extra noga nu. Bettan. Om du går i giftastankar så bjuder vi gärna dig som är ja-sägare på en riktig kärleksgåva. En vigselring av finaste snitt. Den är värd 20 000 kronor och går till dig som har serie- och lottnummer. 1294. 13 045. Har jag guld på mig nu? Det var så, va? Ja, nu kommer Christian att ta bort guldet från håret. Jag älskar att ha guld i håret. En liten guldflicka. Du, Bettan, kommer du ihåg när vi var här, du och jag, för många år sedan? Det måste vara 2002, kan jag tänka mig. Oj, det är länge sedan. Ja, och det var du som drog hit mig. Jaha. Ja, nu tittar du på mig ungefär så. Du ville så jättegärna komma hit för Dolly Parton var här. Ja, gud. Ja, vi spelade Kikki, Bettan, Lotta på Rondo. Vi var på Rondo och jag ville träffa Dolly Parton. Som har varit min stora förebild. Ja. Flott kvinna, flott musik. Jag följde med dig. Ja. Ja. Och det svenska skivbolaget vägrade att jag skulle träffa henne. Ja. Men jag gav mig inte. Nej. Jag låg utanför i 3-4 timmar. Jag kan bara säga att den kvällen när Kikki, Bettan, Lotta klipp på scenen så kom Bettan dit osminkad. För hon hann inte sminka sig för hon var tvungen att träffa Dolly Parton. Det var helt fantastiskt. Ja, hon var helt underbar. Du, vi har så mycket minnen ihop, du och jag, ja. Om jag säger som så. Vi ska göra så här, vi ska ta en kort paus, passa på att ringa på Julia. En 500 000 står på spel, 0-9-25-500. Och paus ska det bli, men vi stannar kvar här. Ja. Vill du ha mitt telefonnummer? Jag har ditt telefonnummer, jag kan det utan till och med. Nej, men vi stannar kvar här, kände jag, gamla Bettan och jag. Ja. Ja. För det är ju så här att imorgon så fyller du år. Ja. Ja, det är det. Nej, men, jag kände någonstans att det är klart vi ska... Oj. Det var en tung tårta, du. Men vi ska smarra lite... Har jag fått en bil? Nej, du har inte fått en bil, Bettan. Du har fått tårta. Ja, ni kan väl sjunga för Bettan. För jag må leva. Jag må leva. Och jag säger så att vi tar och tittar in på nyheterna. Men är tillbaka senare med Tia Bingo och med musik av Bettan. Och presenteras av Volkswagen personbilar och semesterresor med Apollo. Bingolotto presenteras av 30 vitvaror på nätet och ellos.se. Välkomna
tillbaka nu efter nyheterna. Bingolotto är det och det är månadsfinal. Vi har förfärligt trevligt i studion, kan jag lova. Julia är på plats, men nu har du faktiskt bara en minut på dig att ringa på henne. Chans på en 500 000 alltså, du som sitter med lott. 099-25-500. Ring in, chans på en 500 000. Bettan? Ja. Min fantastiska, underbara norska kollega och vän. Väldigt. Tack. Va? Vad gillar ni slagermusiken? Före tittar ni om det? Ja, det är som det svartnar nästan. Ja, men det är en del av livet. Det är en del av livet. Ja, det är kul. Men du ska bjuda på mer musik lite senare i programmet. Yes. Och då är det Tob. Ja, alltså jag har haft Tob i mitt hjärta här från när jag var liten. Och när jag flyttade till Norge så tyckte jag att de skulle få ända mer Tob i Norge. Mm. Så jag har spelat in skivor och gjort massor med show med hans musik och hans texter. Och det tas så fint emot. Norrmännen kan Evert Tob. Ja, härligt. Ja. Brevet från Lillan ska vi få höra lite senare. Den har du valt. Den har jag valt, ja. Precis. Ja, nu ska vi ta fram våra lotter igen. Det har blivit dags för treans bingo. Lycka, lycka till, säger vi. Jajamän, treans bingo startar upp. Och Ivar 29, 29. Ivar 21, 21. Och så har vi Bertil 10, 10. Mats Rådberg. Din gamla kollega. Gustav 58, 58. Och så Ivar 27, 27. Bertil 8, enkel 8. Och så Ivar 25, 25. Olof 69, 69. Och så Niklas 31, 31. Niklas 39, 39. Och så Ivar 20, 20. Här kommer Bertil 14, 14. Finalspelet ser vi här, rullar runt. Och här kommer Olof 66, 66. Vi ska spela på den tillsammans med Therese som vi ser i bild nu från Farköping. Här kommer Niklas 42, 42. Bertil 13, 13. Jag tar hand om din lott, Bettan. Duttar åt dig. Här kommer Gustav 46, 46. Olof 74, 74. Och Bertil 2, en enkel 2. Niklas 45, 45. Blir det bingo där uppe? Ja, bra, härligt. Ivar 17, 17. Vi har finbesök i studion idag. Ivar 30, 30. Här sitter hon, Samantha Fox. Niklas 41 och Linda.
Gustav, 52. Femma, tvåa. Oj, det var väldans. Det var många mansröster som skrek bingo samtidigt. Grattis säger vi till er och grattis säger vi till er där hemma. Ring in, vi spelar ju på miljondubletten. Ni ser, man kan bli miljonär. Båda telefonörerna kan bli det. Det finns bilar, det finns massor av kontanter. 099 13 300. Tack husbandet säger vi. Jajamensan, och här kommer André. Hej min vän. Det är ju så här att även om man sitter med en nitlott så har man fortfarande chansen att vinna någonting, eller hur? Det stämmer bra. Ja. Vill du se vad det är? Ja, vad har du med dig? Okej. Okay. 50 000 kronor på en nitlott. Ta chansen och ring in och tjäna 50 000 kronor. Du som inte har fått bingo. 099 26 600 är numret som ni ska ringa. 099 26 600. André? Ja? Alltså vi kommer fortsätta den här kvällen lite längre än vi brukar. Det stämmer. Berätta. Ja, direkt när det här programmet är slut. Mm. Då ska ni ge er in i Bingolottos app eller på bingolotto.se. För där blir det en liten eftersändning ikväll. Det blir mer sång. Bettan har lovat att sjunga. Ja. Och du är ju med, Sven. Jag kommer att vara med också. Jajamän. Och det blir mer bingo och mängder med härligheter. Så in på bingolotto.se och i appen. Eller appen. Härligt. Härligt. Det blir kul. Vi kommer till dig. Bra. Men innan vi kommer till dig så ska vi få Bettan precis här och nu och få höra hennes ljuvliga stämma. Vad kan passa bättre än att få höra en tolkning av just Evert Taube? Underbara Bettan. Härligt. Jag har placerat mig här. Jag ska se om jag får en kamera. Här har vi en sån trevlig gäst i bingostudion idag. Samantha Fox. Oh, välkommen. You. Det är väl värt en applåd. It's great to be here. Great to be here. It's great to be here. Great to be here. Come on. Okay. I need some help from you because I heard that if you come to Bingolotto you want to play a wheel. Oh yeah, definitely. Okay? I've always wanted to spin a wheel. Yeah. Not touch it. Not yet. Okay. Vad står det på tröjan? I'm wearing your t-shirt. Lotta, the woman, the myth. Legend. The myth, the legend. Yeah. Oh, jag känner mig helt bra. Vem har vi på tråden? Hallå? Hallå, hallå. Hej, vad heter du? Jag heter Janne Samuelsson. Janne, välkommen. Och du har gånger fyra lott.
Har du det? Jajamän, 4 times winning, okej? Okay? Ja, okej. Okay. Okej, okay, säger Samantha. 4 times winning. Vi kör igång hjulet till dig, Julia. Drar igång det. Och Janne, vi håller tummarna för dig båda två. Samantha, put your hand here. Right. Yeah. Not yet. Och Janne, när du vill säger du stopp. Janne! Stopp! Där, rise up! Okej, okay, Samantha. Janne is winning and everything is winning 4 times more than it stands on the wheel. I hope I'm very lucky you. Can win you. 2 million crowns. 2 million? Yeah, 2 million crowns. Kom igen, Janne. Come on. Wow. Ja, vad härligt. Härligt att du var med oss, Janne. Riktigt grattis till 2 miljoner kronor som du har vunnit med din gånger 4-lott på Julia. And thank you very much, thank Samantha Fox. Tack så mycket. Tack så mycket. Hi, Peter. Samantha från Janne. Ja, jag ska hälsa Samantha från Janne, jag lovar. Hej då. Vi ska ta en kort paus när vi kommer tillbaka. Då blir det finalspel och då spelar vi om hela 3 miljoner kronor tillsammans med Therese ifrån Falköping. Missa inte det. Vi ses strax. Flickan i Havanna, hon har inga pengar kvar. Sitter i ett fönster, vinkar åt en karl. Kom du glad för Martus, du ska få min röda ros. Du är vacker, du är jag, så sjung av hjärtat för. Tillbaka till överraskningarnas kväll här på Bingolotto. Bettan bjuder på flickan i Havanna på ståbas. Vi har Samantha Fox här som har spelat ihop 2 miljoner till Janne. För dig som inte fick bingo, du kanske tänker att nej, det här var ju inte så roligt. Men det kan det fortfarande bli, för du har chans att vinna 50 000 kronor i kontanter. Ring in och telefonnumret är 099 26 600. Jajamän, 50 000 för en nitlott. 099 26 600. Nu har vi någon på tråden. Hallå! Hallå! Hej, vad heter du? Jag heter Grete Nyrud. Välkommen Grete, var ringer du från? Jag ringer från Landskrona. Från Landskrona, välkommen! Tack så mycket. Nu ska vi spela miljondubletten. Jaha, vad är det? Vad är det, säger du? Du Grete, jag ska ta och ledsaga dig hela vägen. Men jag kan säga att du kan bli miljonär om bara någon minut. Oj då, herregud också. Vi har här vinster, vi bilar, det är miljoner, det är kontanter. Ja. Men jag ska blanda runt dem. Ja, det så gör vi. Och så har vi Gretes alldeles egen miljondubblett. Siffror mellan 1 och 21 och det gäller att få ett par. Vi börjar med att du får säga 2 siffror mellan 1 och 21. Jag säger nummer 5 och nummer 17. Nummer 5 och nummer 17. Ja. Yeah. Och Grete, då har vi fått en Volkswagen T-Cross och 75 000 kronor. Inget par än så länge. Nej. Tar vi en siffra till? Ja, då tar jag 7. Nummer 7. Där hittar vi 50 000. Då får du fortsätta. Ta 10. 75 000 kronor har du fått ett par på. Och Grete, då har ju du möjligheten att vända tillbaka den här sista siffran. Alltså 75 000 kronor och fortsätta spela. Eller så tar du med dig 75 000 kronor. Jag tar nog med mig 75 000. Det skulle jag också ha gjort, Grete. Grattis! Tack så mycket. Tack. Härligt, härligt! Tack. Tack så bra. Ha det gott. Var rädd om dig. Tack. Ja. Det är en bra miljondubblett idag, känner jag. Verkligen. Vi ska ta sista spelaren. Hallå, säger vi. Hallå. Hej, vad heter du? Jill Pettersson. Jill, och ringer ifrån?
Linköping. Välkommen Östergötland, vad härligt Jill. Jajamän. Ja. Ska vi se om vi hittar den där miljonen? Vad tror du? Ja, jag hoppas det. De ligger alltså inte på ett och två kan jag säga, utan vi kommer att blanda runt dem. Och det gör vi här och nu till Jill. Och som du vet, ja. Jill, det gäller att få ett par. Vilka två siffror vill du börja med? Jag kan börja med nummer 19. Nummer 19 och? Och nummer 5. Nummer 5. 19, 25 000 kronor resa. Och nummer 5. Där hittar vi 10 000. Nej, bättre kan vi gilla, eller hur? Du får välja en siffra till. Ja, en siffra till. Då tar jag nummer 3. Nummer 3. Där hittar vi 75 000. Bra där. Och så tar vi en siffra till. Du har inget par ännu. Då tycker jag du tar nummer 15. Nummer 15. Där hittade vi en Volkswagen T-Cross. Bra jobbat, Jill. Men vi fortsätter. Ja, då tar vi nummer 16. Vilken sa du, nummer 13? 13, ja. Ja, nummer 13. Vi öppnar upp lucka nummer 13. Och där hittar vi 50 000. Inget par här nu. Kom igen, Jill. En siffra till. Då tar vi nummer 10. Nummer 10. Och där hittar vi en Volkswagen T-Cross! Nej. Jajamän. Men Jill, ja, du har vunnit bilen, men jag ska ändå ge dig chansen att byta bort den sista bilen och fortsätta. Eller vad säger du? Jag säger till min man nu. Ja, vad säger han då? Vi tar bilen va? Ja. Ja men, vad härligt, Jill. Riktigt, riktigt grattis. Ha det så bra och kör försiktigt. Hej då. Hej då. Ja, Mikko. Nu är det dags att slå på den stora trumman. För nu har det blivit dags för finalspel. Ja, välkommen Therese Andreas från Falköping. Tack. Men vi ska säga precis som det är, att egentligen Therese så spelar ni för din pappa. Yes. Ja. Ha. Thomas. Yes. I Floby. Ha. Vad gör han ikväll? Nej men han är ju barnvaktare åt våra barn. Till sina barnbarn. Hit istället. Ja. Ja, vad ja, vi ska se, vad har vi Thomas? Ska vi vinka till honom och säga sköt barnen bra och så får vi se om Therese sköter sig bra här vid finalspelet. Ingen press. Ingen press. Ja, vad härligt. Ska vi göra som så? Det har gått ut så himla mycket pengarna och jag lovar att hela studion här håller tummarna för er. Att vi vänder oss om, kikar till det stora finalhjulet och startar upp det. För Thomas i Floby, det är dottern och vad säger man? Måg säger man. Ja. Andreas som ska spela. Therese, känns det bra? Ja, det känns bra. Gör det. Ja. Du kan lägga händerna på knappen och precis när du vill så trycker du på finalspelet. Där tänds finalspelet upp och det innebär att det är tryckt på knappen. Kontanter ska det bli minimum 100 000 kronor. Det kan bli 3 miljoner. Då är det tur att du har Andreas med dig, eller hur? Ja, ja. Va? Ja, så är det ju. Ja. Och barnbarnen, ett tvillingpar, ja. Sitter tillsammans med morfar Thomas i Floby. Och vi kan konstatera att det är en halv miljon! En halv miljon går till Thomas i Floby och tack så mycket Therese och Andreas och skål på er. Tackar. Hoppas verkligen att det blir glädje för hela familjen. Det blir det säkert. Ja. Hälsa farsan. Det ser man väl säga. Yes. Ja. Jag ska bege mig till Bettan som har varit kvällens gäst. Fantastiskt. Så underbart trevligt. Vilken kväll vi har haft. Ja, upplever ni det också publiken? Ja, alla ni där hemma också. Ring in om du inte har fått bingo. Du har ju fortfarande chansen att vinna 50 000 kronor i kontanter. 099 26 600 är numret som ni ska ringa då. Nästa vecka så kommer Stefan tillbaka. Då har han med sig Sven Rubins och Josefinit och det är massa bingospel och det är utlottningar. Ni vet allt så där underbart som du brukar vara. Men du och jag, Betta. Ja. Ja.
Nu. Ja, nu alldeles strax så ska vi... Ska vi fortsätta? Vi ska fortsätta. Vi ska spela lite mer bingo tillsammans med André. Mm. Vill ni hänga på där hemma, då är det bingolotto.se som gäller. Eller bingolotto-appen. Du ska sjunga lite mer tåb. Ja, ja. Det blir skimrande vall i havet. Mm, det blir jättefint. Tillsammans med Perra. Hon kommer med också. Men sen, vad ska vi göra sen då? Sen ska vi äta fisksoppa. Sen ska vi äta fisksoppa. Ska vi vända oss till kameran och säga... Ja. Vi gör det, va? Ja. Mikael, nu hoppas vi verkligen att du lyckas med fisksoppan där hemma. För att Bettan är väldigt kräsen och även hennes pojkvän. Så vi hoppas att du kokar bra, god fisksoppa till oss. Ja, och jag lagar jättegod fisksoppa. Att koka kraft på räkor. Men jag tror att du är bra. Skärp dig nu, Mikael. Skärp dig. Nu springer vi. Nu spelar vi bingo. Yeah. Tack för ikväll! Bingolotto presenterades av Volkswagen personbilar, semesterresor med Apollo, 30 vitvaror på nätet och ellos.se.